plötsligt. Det är tunnelbanan. Byte vid Östermalmstorg. Rusningstrafik. Det är nu. Knytnäven i bröstet, kniven i hjärtat, tvärs genom revbensgallret. Det är du. Det är ju du. Kroppen, hållningen, färgerna, huvudformen, halsen, axlarna. Du. Det måste vara du. Det är du. Hjärtat i knytnäven sträcker sig efter dig. Kniven dras ut. Vänta. Vänta nu. Se upp för dörrarna. Dörrarna stängs. Det var du. Och så stängs dörrarna. Tåget försvinner, blir mindre och mindre. Ekot i tunneln, det studsar inte. Fladdermössen där inne. Allting är stumt. Perrongens betong kommer emot mig. Det var inte du. Kniven i hjärtat, den vrids om. Det kommer alltid att vara inte du.